Hej allihopa här på den sidan, de som är närvarande på Zoom och de som är närvarande här. Och det är roligt att börja vår kurs där vi har akrylmålning, kvällsgrupp, för att förmiddagsgrupp hade en annan uppgift. Jag har skaffat åt mig som mikrofon, så det borde fungera mycket, mycket bättre på inspelningen, och en lampa så ni borde se mig där. Tydligt att det är jag. Och den tavlan också är jätteviktig. Jag ska ställa den så. Vi har en rolig uppgift, eller jag har hittat på. Jag vet att Julia, du kommer måla någonting, din egen uppgift. Och ni kommer följa dynamiken. Vad är dynamik i tavlan? Man funderar ofta så här, vad är dynamisk och hur man vill ha det? När det är dynamiken. Är det dynamiskt? Nej. Och det här är inte heller dynamiskt. Eller hur? Det är som, om jag bara vred den på diagonalen så hade det varit dynamiskt. Det betyder att när vi ska välja någonting, dynamiken, så måste vi ställa saker på diagonalen. Hur man använder, eller som flygande också, va? Det är det. Men den diagonala linjen orsakar att vi har, känner dynamiken. Och därför att vi har den här jordens kraft, jordens dragningskraft, så nu man kan inte gå så här. Oh, just det. Dynamiskt skulle jag ramla av. Så det har vi i kroppen. Det här upplevelsen har vi i kroppen. Så det är väldigt härligt. Så jag ställde här två fåglar. Jag kan inte flytta datorn för att det blir för komplicerat, men jag ställde några motiv och då kommer jag få dynamiken i dem. Det är väldigt viktigt, du kan välja vilken motiv du vill. Har du inte fantasi så väljer du den. Men du ska vrida dem och vända. Mitt måleri är dynamisk för det mesta. Därför att om hon inte rörde med händerna så hade det varit liksom mer statiskt. Det här är typiskt dynamiskt, det är diagonala linjer, va? Och man har olika uppfattning om dynamiken. Det kan vara någonting som exploderar, komiksbilder eller någonting. Så det som, när ni kommer göra dynamiken, så försök att skissa att du känner att det är rörelse. För att jag använder det här ordet dynamiken, men det är egentligen en rörelse i bilden. Och då kan jag liksom göra, jag har liksom kladdat här utan att teckna någonting kompositionellt mässigt, men jag kan göra så att jag, och liksom, just det, den här liggande format, den bjuder på rörelse. Kom in bara, välkommen. Mm. Vi börjar spela nu, så liksom bara att du kommer in. Mm. Och jag försöker få stående format för att den anger lite dynamisk känsla. Så liksom att jag målar ramen. Nämen. Så. Och försöker få den här dynamiken. Och jag har en fågel här. Så jag kan göra så här. Fåglarna har dynamik i sig, men när de flyger i luften så är det ingen dynamik heller. Liksom det är den känslan att jag ska, nu ska jag kolla så här, att om jag gör ett bord här och en vas som någonting som ramlar av, så blir det en upplevelse av dynamiken, eller hur? Den som ramlar av, liksom det var väldigt snett, så här. Så det är den första delen. Men jag kan ha det här bordet. Och sen jag kan ha också som ramlar av. Vad kan det ramla av mer här för att det ska vara bra komposition? Men jag ska göra så att jag kan ha en fågel här som flyger här. En liten. Den som var här. Det är också en leksak. Hur ser du ut här? Så. Så. Och den här också ramlar här någonstans. Så liksom, det var någon, man ska man säga att det var en hund eller katt som kom upp hit och lekte med sin svans. Så nu har jag dynamiken, eller hur? Men kompositionen är inte hel. Så jag ska se hur ska jag göra det.
Och jag ville inte att allt ramlar åt samma håll, för att det skulle liksom, tavlan skulle bli öppet och det blir för mycket. Så liksom, det här måste vara balans, va? Mm. Och jag försöker liksom sätta någonting som står kvar på bordet. Att den var inte touchat. Så då har jag fått lite grann så här, va? Och så kan jag göra så en del så att, vad kan jag göra här? Låt oss säga att den har stått här någonstans på någon hylla. Mm. Så liksom, det är att man stadgar själva upplevelsen, dynamiken, att det blir inte liksom tragedi, att det blir förstörelse. Så har jag den. Och sen är jag nöjd med det. Jag kan göra som den här liten flaska som var inte störd, och det blir liksom i öppen komposition här. Mm, jag kan uppleva den här flaskan står här. Okej? Okay. Så är jag nöjd med komposition? Nej, därför att här är någonting, va? Så om jag skulle kunna göra igen den här öppna kompositionen, så kan jag göra en liten fågel som försöker liksom flyga någonstans. Ja, jag ser att jag är duktig idag. Men det blir jobbigt, va? Men det är okej, okay. Det är okej. Okay. Så liksom det är två vingar. Och är jag nöjd med den? Det kan bli bra. Och jag gör så här. Hur har du dina klor? Jag brukar så kommer den fylla den här ytan. Så och så. Så har jag, här är fågeln som är vidare åt det hållet. Och det är en komposition, så jag vänder mig och kollar den här. Nu är det jätterörelse. Och det ska, vad ger tavlan stabilitet? Så det är de horisontella linjer. Okej? Okay? Så kom ihåg det. När du ger dynamik så måste, och den här vertikala linjen. Så det är stödet. Det här är diagonal, det här är diagonal och här. Så liksom, här ger det helt kaos, kan man säga, som vi upplever. Och den här linjen ger stabilitet. Så kom ihåg det. Och den här linjen gör mig stabilt, att tavlan inte blir helt går sönder, kan man säga. Och hur vi kan, jag skulle kunna avsluta skissen och så skulle jag säga, nu ska ni måla. Men jag ska måla en liten stund, så kan vi se. Mm. Och jag tog de färgerna som var lustigt, sådana färger, väldigt varma färger. Ser ni? Ser du där? Ja. Okej, okay, vad bra. Och vi börjar liksom självaste resan. Vad kan man lyfta upp just i måleriet? Det här dynamiska måleri. Om jag kan börja. Vad är viktigt? För mig blir det viktigare möte med de två. Va? Så om jag skulle kunna göra den här röda. Och vad har vi? Då spelas det in. Spelar jag in? Rekord. Jag spelar inte in. Jesus. Okej. Okay. Så gör vi en gång till.